Maja Odén, VSK Bandy vinner semifinalen mot AIK 5-3. Vad säger du om den tuffa matchen där ute idag? Nej, det var riktigt kul. Bra fart och jag tycker att vi spelar bra som ett lag idag. Vi håller ihop defensiven och kontrar offensivt. Vi gör det bra tycker jag. Det är jämnt i 90 plus minuter idag. Vad är det som avgör, skulle du säga? Nej, alltså jag tror att det är viljan. Vi ville vinna det här och vi vill vinna. Och sen så, vi jobbar hårt som ett lag. Jag tror att det är det som avgjorde den här matchen. Mm. I slutet på matchen här, ganska många utvisningar. Ett tag satt tre VSK-are på bänken. Hur jobbigt var det där? Men det är såklart att det blir tufft när man blir färre på planen. Men då är det viktigt att man, då är det viktigare att man jobbar ännu hårdare som lag. Och det tycker jag att vi gjorde och vi kämpade hårt för varandra. Vi tog varenda jobb som, liksom, som var. Mm. Final imorgon igen, tankar på den nu? Nej, det är bara ladda om. Riktigt kul ska det bli. Det är alltid kul att spela final och det är bara ut och kämpa hårdare och riktigt jobba hårt. Tack så mycket. Olle Wiberg, VSK är klara för final i Svenska Cupen. Det blir 5-3 mot AIK. Hur var den här matchen? Nej, det var en jättetuff match, men tjejerna visade en enorm moral och vi hade pratat ihop oss tidigt i veckan om hur vi ville agera i de två matcherna i helgen och få med oss mycket positivt. Och en del var ju att driva på ett spel och vara tuffa i våra situationer. Jag tycker vi gör en fantastisk match idag. Insatsen är ju enorm. Vi har 55 utvisningsminuter sista 20 minuterna och släpper inte in ett enda mål. Det är styrka. Det är jämnt matchen igenom, 90 plus 7,5 tillägg var det i andra halvlek. Vad är det som avgör då? Nej, men vi gillar den här situationen och har gjort det länge, men nu tycker jag vi har tagit ett kliv, känns det som, liksom i det här med laget och verkligen jobba för varandra. Vi hög delaktighet i arbetet och hög delaktighet i spelet med, och då blir det betydligt roligare att vara på banan och sen är vi tuffa. Vi gav AIK en bra match idag. Som du vinner på innan matchen i förhandsintervjun, AIK visste inte riktigt vart de stod, hur bra de var, vilket lag som skulle komma idag nästan. Vad säger de om det laget de ställer upp med? Men det är ett jättebra lag, de kommer att bli jättebra under säsongen, de får träna ihop så de har fått in sina spelare, så att vi ska inte ta ut någonting att vi tror att vi ska slå dem hela tiden. Men idag var vi väldigt, väldigt bra och gjorde en solid insats som gör att vi vinner, men jag räknar inte bort AIK sen, men det är klart att vi vill alltid vinna matcher. Det gjorde vi idag och vi får tacka AIK för en bra motstånd. Final imorgon. Vilja Lidköping eller Skutskärsa för motståndet? Vad har du för tankar på den just nu? Nej, men vi vill ut och spela en bra band imorgon igen. Tuffa, hårda, göra bra saker för varandra. Och så får vi se, oberoende av motstånd så går vi för det här hårt. Och vi gillar situationen och vi vet vad som krävs nu. Vi har varit i den här situationen tidigare. Så att, vi ska göra det tufft och svårt för motståndarna imorgon med. Så var det upp till dem att hänga med och så får vi se var det slutar. Tack så mycket. Tack.